Lycka till i Berlin nu. Ska du också med när du känner det? Nej, jag håller med på svenska sidan. Lycka nu till Berlin. Vi är 65 mot Høje Tåstrup, avgång. Avgång 36571 mot Høje Tåstrup. Rätt uppfattat. Hello, Batista. Hello. Hello. Auf Wiedersehen. Sehen Sie. Efterkontrollen är bra. Det är riktigt tåg i terminal.